Hej, tycker du om hundar? Jag hoppas det. För nu ska du få höra den spännande historien om mina valpar och hur de blev stulna av den onda Cruella de Vil. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den här signalen... När du hör den, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Cruella de Vil, Cruella de Vil. Den leden i iskall, det känner vi till. En elak dam med hjärta som står still. Cruella, Cruella är giftig som en spindel när hon vill. Se upp för Cruella de Vil. Ja visst, Cruella är en riktig häxa med ondskan som sin trognaste kamrat. Och om hon någon gång ler i hennes blick du ser avsjuka elakhet och hat. Ett monster i päls, hon utstrålar skräck. Ett odjur på rymmen, så farlig och fräck. Och vedervärdig så det räcker till. Cruella, Cruella de Vil. Jag heter Pongo och är en dalmatinerhund. Jag är en stilig hund med vackra fläckar och jag bor i London med min husse Roger. Han är en smart kille som komponerar sånger hela dagarna. Det blir ganska tråkigt att höra på i längden, men vi brukar åtminstone ta en promenad i parken varje dag. Det var faktiskt i parken som jag fick syn på min drömtjej, Perdita, en vacker dalmatinerflicka. Hennes matte var en underbar ung kvinna som hette Anita. Men Roger la inte ens märke till henne. Det tyckte jag var synd. Så jag började dra i kopplet och rusade rakt på Anita. Jag ber om ursäkt. Åh, förlåt mig. Jag menade inte jag... Kära någon, vad i hela världen? På sätt och vis kan man säga att det var jag som sammanförde Roger och Anita. Snart blev de man och hustru. Perdita och jag kunde inte varit lyckligare. Men ens blev allt annorlunda hemma. Vår första uppgift var att förvandla Rogers röriga ungkarlslya till ett riktigt hem. Det var ingen lätt match. Efter en tid anställde vi Nanny. Hon blev vår kokerska och hemhjälp. Det dröjde inte länge förrän vi hade ett riktigt fint hem. Livet var storartat. En dag fick jag underbara nyheter av Perdita. Vi skulle få valpar. Ju längre tiden gick, desto oroligare blev jag. Perdita, älskling, är allt som det ska? Ja, självklart. Trots allt har ju fötts valpar till världen långt före vår tid. Så kom den stora dagen. Jag och Roger var riktigt nervösa. Plötsligt får köksdörren upp och Nanny ropade ivrigt. Valparna kommer! Ho, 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 ho. Valparna kommer! Hur många? Åh, 15! 15 valpar? Och Pongo-pojken, det är fantastiskt! Vi rusade in i köket. Där satt min Perdita. Hon såg så stolt och lycklig ut. Och runt henne i korgen låg 15 ljuvliga små valpar. Mitt i glädjyran knackade på dörren. Nanny gick och öppnade. Och där stod Anitas gamla klasskamrat Cruella de Vil. Cruella rusade in i köket, insvept i en dyrbar päls. Hon ville köpa alla valparna. När Perdita hörde det skakade hon av rädsla. Den häxan. Den hemska människan, hon vill ha våra valpar, det är det hon är ute efter. Cruella gick fram till korgen för att titta på valparna. 15 valpar! Så underbart! Så fullkomligt gött! Ta bort dem! Fort! Vilka missfoster! Inga fläckar! Inga fläckar alls! Cruella gjorde en ful grimas, men då satte Nanny händerna i sidorna och sa... Det är inga missfoster. De får snart fläckar. Kan du ge dig på? Bra. I så fall tar jag allihop. Hela rasket. Säg vad du vill ha, raring. När Roger såg hur rädd Perdita blev, sa han. Vi säljer inte valparna. Inte en enda en. Fattar du det? Cruella tittade ursinnigt på Roger. Du, din drömmel. Kör till. Behåll de små monsterna bara. Gör som ni vill med dem. Veckorna flög fram. Valparna växte upp och fick sina fläckar. Nanny vakade över dem som en stolt mormor. Ingen valp var den andra lik. Det var Lucky, Penny, Pricken, Tuff och Mulle som alltid var hungrig. Jag är hungrig, mamma.
Valparna hade ett favoritprogram på TV som hette Blixten, världens modigaste hund. Gamla Blixten vinner jämt. Varje vecka hurrade valparna när deras hjälte fick fast någon ny skurk. En vinterkväll tog Anita, Roger, Perdita och jag en promenad i parken. När ni passade valparna, då knackade det på dörren. Och vem kan det vara? God afton, frun. Vi ska inspektera era sladdar och brytare. Vi är från gasverket. Elverket. De två skummisarna trängde sig in i huset och låste in Nanny på vinden. Sen tog de alla valparna och försvann. Släpp ut mig! Hjälp! Jag ringer polisen! Hjälp! Ingen, inte ens polisen, kunde lösa fallet med de försvunna valparna. Perdita och jag var utom oss av sorg. Finns det inget hopp? Vi har ju skymningsskallet. Men där hör man ju bara skvaller. Ja, men det är det snabbaste sättet att sprida nyheter. Så vi sänder meddelande till kväll när husse och matte tar ut oss. Mitt meddelande gick från hund till hund, genom stan och ut i byarna. Det var mitt i natten när ropet nådde byn Suffolk. Där vaknade översten, en gammal fårhund. Ett långt yl, två korta, ett pip och ett voff. 15 fläckiga valar stuna. Struntprat. Katten, sergeant Rapp, ställde sig i vakt och sa: Jag tror det blir valpar, sir. Jag minns just att jag hörde valpar skälla för två nätter sedan vid Häxeberg. Du menar det vilds gamla stället? Ja, det här får vi undersöka. Sergeant Rapp närmade sig det förfallna godset. Försiktigt kikade han in genom ett dammigt fönster. Där inne såg han mycket riktigt dalmatinervalpar. Men det var inte 15, det var 99 stycken. Där var också skurkarna Jalle och Jeppe och den elaka Cruella de Vil. Cruella gestikulerade vilt och skrek åt Jalle och Jeppe. Hon ville till varje pris ha en fläckepäls och det skulle ske på momangen. Jalle och Jeppe skruvade besvärat på sig. Var lite hygglig nu, damen. Sergeant Rapp brusade tillbaka för att rapportera till översten. Och det dröjde inte länge förrän Danny, den ståtliga grandanman, hade nyheter till oss. Har de hittat valparna? De har synts till någonstans norrut, här i Suffolk. Danny gav oss noggranna instruktioner hur vi skulle kontakta översten och hur han sen skulle ta oss till valparna på det vill ställe. Det vill? Det hade börjat snöa och vi gav oss iväg på en gång. Under tiden återvände sig Jean Trapp till det vill ställe. Jalle och Jeppe var så upptagna med att se på TV att de inte märkte att den lilla katten kallade på valparna. Hallå, ni måste härifrån om ni vill ha livet i behåll. Men hur? Shh, det är ett hål i väggen. Där vid dörren. Kom nu, sätt fart. Psst, valpar, följ mig. Rapp höll på att hjälpa de sista valparna när Jalle sa: Du Jeppe, kolla! De är borta! I detsamma kom jag och Perdita in i huset. Och vi morrade och nafsade och uppehöll Jalle och Jeppe så att valparna kunde fly ut i natten. Vi skyndade till överstens lada. Och Perdita stirrade på alla de dussintals extra valpar som fanns där. Vad i hela världen skulle hon ha dem till? Hon tänker göra pälsar av oss. Inte möjligt. Hon är en häxa. Plötsligt spetsade Rapp öronen. Det kom en lastbil på vägen. Det är skurkarna, Jeppe och Jalle. De följer våra spår. Översten visade oss en bakdörr som vi smög ut genom. Själv skulle han, tillsammans med Rapp och hästen kapten, lura skurkarna. Ja, lycka till och var inte rädda. Vi ska kämpa till sista man. Jalle och Jeppe gick rakt i överstens fälla. Medan den gamla fårhunden höll dem i schack, sparkade kapten de båda skurkarna i baken så de for rakt genom väggen i ladan. Jalle och Jeppe tog sig mödosamt tillbaka till Häxeberg. Där väntade Cruella på dem. Hon befallde att vartenda litet spår skulle undersökas. Vi ska hitta de små monstren om du så ska dröja till nästa vinter. Under tiden kämpade vi oss fram genom det snöiga landskapet och sökte efter skydd. En vänlig kollie tog oss till en varm lagård där vi fick mjölk och kunde vila oss lite. Men än var vi inte i säkerhet. Utanför hördes en lastbil och vi förstod att det var skurkarna som letade efter oss. Perdita var orolig för hur vi någonsin skulle kunna ta oss hem igen. Valparna blev mätta och när de vilat en stund började de springa runt och leka och busa. Plötsligt flämtade Perdita till. Några valpar hade rullat sig i sot och var alldeles svarta.
Då fick jag en idé. Jag sa åt alla valparna att de skulle rulla runt i sotet. Du menar att vi får smutsa ner oss? Det här blir lajban! Jag har alltid velat vara en liten lortgris. Nu såg vi ut som svarta labradorer allihop. Då dök upp en äkta svart labrador som kände till att en lastbil skulle gå till London. Perdita och jag höll på att lasta in valparna i bilen när Cruella körde förbi. Olyckligtvis föll det lite blöt snö på min päls så sotet försvann. Cruella såg det och tvärbromsade sin röda sportbil. Där är de! I lastbilen! Efter dem! Just när jag skulle hjälpa den sista valpen in i bilen körde Cruella upp bakom oss. Hon skrek och gormade. Men till slut tappade hon kontrollen över sin snabba bil och kraschade i en snödriva. Cruella var utom sig av vilse och vrålade åt Jalle och Jeppe. Era idioter! Era dårar! Forskallar! Äntligen var vi säkerhet och på väg hem till London. Den kvällen hörde Roger hur det krafsade på dörren. Perdita, jag och alla valparna rusade in. Matte och Husse blev mycket glada över att se oss. Pongo! Det är Pongo! Åh, Perdy, mitt hjärta. Anita såg sig förvirrat omkring på alla valparna. Vi hade blivit ganska många. Vad ska vi göra med dem? Vi behåller dem! Roger var så lycklig att han satte sig ner vid pianot och skrev en sång. Vi köper ett stort ställe på landet. Vi startar en kennel. En dalmatinerkennel. Åh, Roger, det låter underbart. Vi ska ha en dalmatinerkennel. Ja, en kennel för dalmatiner. En kennel för små dalmatiner, där alla ska ha det så bra. Och när vi nu kan det, ett stort hus på landet, det är någonting vi vill ha.